Fast det får han göra, tror jag. Nej, vad fan, jag vill inte gå in. Ja, påbjuka, hon vill göra mammaledighetsansökan. Hon är gravid i 8:e månaden. Ja, följ med nu. Mammaledighetsansökan. Ma, vadå? Mammaledig. Jag visste inte ens. Jag har en sak till dig. Ma? Är du gravid? Men jag vill då ha någonting till mig. Säg inte att du har... Nej, men lyssna nu. Kan du vara tyst för en gång och skulle lyssna? Tack. Ett, jag träffade på Greta i år. Vem fan är det? Det var hon, kraftiga personen som var här i lobbyn som ville ge dig chips. Ja, ah, men det kommer tre sådana om dagen. Alltså, Ja, men hon kontaktade mig igår och sa att jag skulle ge detta till dig och fråga detta. Okej? Okay? Så vi börjar med chipspåsen. Och så får du lyssna klart, okej? Okay? Mm. Ja. Varsågod, den är från Greta. Ja, okej. Okay. Ja. Andas. Ja. Sen? Är du redo? Ja, ja. Detta kommer från henne och inte mig. Hon förtydlar detta nu. Ja. Ja, är du redo? Jaha. Men då håller du inte med om det som står nu? Definitivt inte. Detta är en fråga till dig, Jere. Ja, ja. Ja, hon undrar ifall du tycker om när man häller smält margarin i halsen på dig. Samtidigt som hon smetar margarin, 5 liter matolja från Lidl och piss på din mage med sin rumpa. Paus. Ja. Nästan med... Så till att jag ska fortsätta. Ja. Nej, det kommer inte. Ska jag fortsätta då? Ja. Nu kör vi. Ja. Oh. Och som sagt, hon undrar ifall du tycker om när man häller smält margarin i halsen på dig. Ja, den har vi redan pratat om. Ja, samtidigt som hon smetar in margarin, 5 liter matolja från Lidl och piss på din mage med sin rumpa. Och hon undrar ifall du tycker om Golden Shower. Vad sa du? Vilket hörde du inte? Jag hörde... Det sista vet jag inte vad det är. Golden Shower, det är när någon kissar på dig. Va? När någon kissar på dig. Nej. Nej, det tycker du inte om, okej. Nej, fy fan. Varför skrev man... Men det andra då? Det andra har jag inga synpunkter på. Det var ju synnerligen... Hon ville antingen att du ringer och säger svaret eller ifall jag ska kontakta henne. Nej, vi lägger locket på det där. Alltså det där du är inte intresserad. Är du intresserad? Vad fan är det här? Det är ju vatten här i. Ja, dricka. Ja, vad fan, har du ingen läsk eller något? Nej. Det där vill jag inte ha. Ja. Där har du. Ja. Red Bull. Ja. Ja. Så där ville hon gärna, det var väldigt viktigt att jag framförde detta till dig och chipspåsen då också. Ja, ja, det jag ser den här. Så. Ja. Ja. Så jag blir ju jag är nu då man kan säga föremål för uppvaktningen då. Det är synnerligen bevisat. Ja, hon tycker väldigt mycket om dig faktiskt. Ja, frågan är vad polisens nästa drag blir då. För att det finns ett par problem här då. Mm-hmm. Det ena är att jag är inte... Ja, du är gift va? Ja, för all del. Jag har ju inte bett om den här typen av upp. Vaktning nu och jag blir väldigt tagen på sängen skulle man kunna säga och jag känner liksom att det blir liksom det blir fart på maskineriet och sådär det är som att hon har läst min en gammal erotisk novell jag skrev på för ett tag sedan. Ibland undrar jag om den har läckt ut. Men jag var ju ung då. Du tycker om när man häller smält margarin i halsen? Ja, det finns inget om antyder det. Men, nej.
Men det var väl inte här vi skulle prata om margarina det. Ja. Nej, jag, vi behöver ju ta in den här på förhör, va? Okej, jag ska säga till Greta att du vill prata med henne. Nej, jag står i rummet bredvid. Och jag finns inte och jag jobbar inte den dagen och det där, va? Men vi behöver ta in den här kvinnan på förhör och höra hennes inställning till om hon har gjort någon dataintrång på mig. För det här är som taget ur en fil jag har i min Google då, som jag skrev för. Ja, nej, men det där är ju alltså, det är inledningen på ett kärleksbrev som jag... Alltså jag skriver en del på min fritid. Är jag inte där hemma såklart? När man gör ska jag kolla min mail. Ja, så vi behöver, hon är misstänkt för dataintrång. Och ja, är det där riktat till mig? Det skulle kunna vara ofredande och annat. Och ja, det var speciellt riktat till dig. Ja. Hon sa det att jobba Bjuckare och sa nej, han jobbar inte. Kan du framföra detta till honom då? Det är jätteviktigt att han får den här chipspåsen också, sa hon. Så du får kolla så att det inte ligger någonting i den. Ja, så att inte eller något sånt. Nej, det är bara chips här. Okej. Oj. Ja. Men jag ringer väl Greta då och ser ifall jag får... Ja, ta in henne på förhör och sådär. Och jag, som sagt, spara inspelningen för att titta på det sen. Jag måste gå och lägga mig. Hallå, ja. Ja. Så du får göra, du får ta det då helt enkelt. Ja. Men ja, det är en väldigt intressant skrift det där. Med det. Men du säger alltså att du tror att hon har liksom kommit åt din fil där på något vis? Ja, det känns som inledning. Det där är någonting jag hade kunnat skrivit. Va? Alltså, en form av erotisk novell eller något sånt där. Va? Eller så är det, ja, så att det där blir märkligt vad hon har gjort. Alltså, ja. Lite orolig, men jag måste byta alla mina lösenord och sådär, va? För det var väldigt likt, va? Det kan ju vara så att vi har samma intresse, men jag är lite rädd nu blir jag faktiskt för det här, så att det var väldigt mycket på en och samma gång och, ja, just det. Men tycker du om smält margarin? Ja, alltså det. Ja, men det där är ju ändå. Och matolja. Va? Jag håller på att ta ut massa matolja. Ja, det ska blandas. Ja, hon sa att det är viktigt att det är ifrån Lidl eller Citygrossen. Ja, Citygrossen ska ju. Ja. Fast jag brukar handla på det ICA. Ja, det nämnde hon ingenting faktiskt. Har du varit på ICA? Nej. Ja, faktiskt inte. Ja, har du varit på ICA? Magan. ICA har jag varit på, ja. Har du beställt 20 pizza? Jaha. Ja, heter ICA. Ja, det förstod jag inte. De linkkopplade. Nej, hon drog inte den kopplingen. Nej. Alls faktiskt. Ja, du har betett dig jävligt illa idag. Jag har 20 munkar också. Förlåt. Nej, men nu kommer jag på det där. Hej då.